så känns den som bästa anledare liksom. Mm. Mm. Den då är live och begränsat liksom. Så det, ja, absolut. Mm. Mm. Men jag tyckte att det här blev skitgött. Det var väldigt skön vers. Mm. Men lite össlut. Yeah. Is it this one? Yeah. Och det hade inte hjälpt om vi tar en paus och så här. Jag tror inte det. Och går ut och jag tror inte det. Alltså, det är ganska obvious utan den här är...